FNs klimattoppmöte i Glasgow inleds den här veckan. Man ska nog inte ha för höga förväntningar dock, för Joe Bidens planer om en Green Deal, det har fastnat i kongressen. Och de nationella utsläppsplanerna, de visar också på allt för låga ambitionsnivåer. Så vad kan man hoppas på då? Ja, från mitt perspektiv är det väldigt tydligt att det finns en sak som skulle göra en stor skillnad. Och det är att vi äntligen får till stånd det här så kallade golvet för koldioxidpriser. Det skulle skapa ett teknikneutralt verktyg för att styra pengar och kapital till de verksamheter där de ger mest nytta för pengarna. Det skulle också ge upphov till en fördel för oss som bank, för det innebär att de här kostnaderna som det medför kan vi prisa in när vi då sätter räntan, vilket också skulle styra om ännu mer pengar till gröna verksamheter och också slå ut de verksamheterna på sikt som faktiskt är bruna. Och den tredje saken är att det banar väg för en så kallad klimattull och på global basis. Och det fördelen med det är att då får vi också till stånd någon form av konkurrensneutralitet över hela världen, så att inte smutsigt kinesiskt indiskt stål slår ut svenskt rent stål till exempel. Den typen av initiativ behöver vi också. Så kära ledare på global basis som nu möts i Glasgow, se till och sätt ett golv för de globala koldioxidpriserna.